Min diagnos är ryggmärgsbråck som man får när man bildas i magen helt enkelt. Ryggraden växer inte ihop på ett ställe. Så vissa nerver då som ska ner till exempel fötterna får man helt enkelt ta bort. När jag föddes så var i princip mina fötter indragna. Så tänk att där tårna är, där var hälen ungefär. Så att de var roterade? Så. Ja, exakt. Så det var ju mycket sådana operationer på fötter och smalben. Jag ville alltid lära mig, du vet, gå så mycket som möjligt. Och det var många läkare som sa så här, men vi vet inte om du kommer kunna gå. Men då blev jag så här triggad och bara, men då ska jag lära mig gå. Det som gjorde att jag lärde mig gå så bra som jag gjorde, det var nog att jag alltid ville pressa mig själv. Han är född med verkligen en egen vilja. Han tog sig över hinder som jag inte trodde var möjliga. Han ville väldigt, väldigt mycket. Jag var alltid envis så där. Jag ville prova vanliga skidor och vanliga skridskor och allt möjligt. Jag kommer ihåg att jag blev uppsläpad av pappa i en vanlig lift, två vanliga skidor. Och så sa han typ så här, men åk nu då, liksom. Det var så tror på det. Ja, och då fick jag ju testa och jag slog ju nästan ihjäl mig, liksom. Men när började du på kälkhockey? Jag testade kälkhockey första gången jag var 6. Och då kommer jag ihåg att jag älskade just det här med farten och att det var ingen rullstol längre. Utan det var något helt annat, liksom. Och det var ju sjukt svårt. Ja. Och det blev också så här, men då måste jag ju lära mig. De andra barnen i skolan och så här runt omkring dig, fick du vara med och var du inkluderande eller tyckte de att du var annorlunda? Ja, men förskolan och så där så var ju hur bra som helst. Alla ville åka rullstol och prova det jag hade liksom. Poppis. Ja, men man blev ju poppis. Ja. Lågstadiet var också jättebra. Då hade jag fått en elrullstol också. Mm. Och den var ju, jag skjutsade ju runt, det kunde ju vara 10 pers på den där. Vi kunde göra så här långa tåg på gården bakom med skateboards och vagnar och bobcats och allting. Och då var det alltid Per som var loket i sin permobil. Det tyckte vi var väldigt kul när vi var små. Men sen så började det bli lite annorlunda. Och på högstadiet så var jag otroligt mobbad och utsatt. Hur uttryckte sig mobbingen? Ja, de sa ju varför går det så konstigt. Men härmade hur jag gick. Just i klassen så var jag väldigt utanför. Den här gemenskapen och kompisar var ju inte alls där. Så det var ju väldigt jobbigt. Men det som jag kommer ihåg mest, det var, jag hade också då en elrullstol för att jag bodde ju väldigt nära skolan. Så ska jag hem och då är det någon jäkel som har stuckit hål i alla mina däck så här, med någon så här. Ja, men det var som en, i bakdäcken satt det som typ en, ja, med knivliknande grej liksom. Amen. Jag bara, men hur ska jag ta med nu då? Jävla svin. Ja. Men vilka svin. Det är ju barn i min ålder liksom. Jag och Per spelar ju samma lag. Jag tycker, känner han ganska bra. Men mobbningen, det var nytt för mig. Det var tragiskt att höra. Jag får en liten annan bild utav Per när jag hör det. Har du efterhand träffat någon av de här som mobbar när du var liten? Ja, det har jag gjort. De jag träffat snabbt, de är ju så jättetrevliga och låtsas som ingenting. Så. Nej, de klarar inte av att fejsa det, tror jag. Nej. Alltså, måste det kännas bra liksom, nu när du har lyckats och liksom, fått en karriär och fått upplevt saker som kanske inte många får göra? Ja, nej, men det, utan att liksom vara så här kaxig så i vissa situationer har det känts så här, bara, men vad gör ni nu då? Skratta bäst. Ja, men lite så. Ja, men precis. Det är lite det. Skratta bäst som skrattar sist. Ja. Men under den här jobbiga tiden i skolan, tänker jag på. Ja. Hur mycket betydde idrotten för dig under den här perioden? Alltså, den var ju, jag tror att den var varför jag klarade mig så bra. Ja, men jag kan också tänka alltså, den var verkligen som en terapi. Så här. Mm. När jag var på isen så var det bara, då var jag bara på isen och var idrottare. Liksom. Mm. Det kändes jättebra. Liksom. Mm. Det var en frihet. Mm. Och då glömde jag ju allt som liksom hade hänt tidigare på dagen. Så här. Mm. Det är så fint med idrott. Alltså, att det betyder... Ja, men det är det. Jag har räddat många. Alltså. Det är inte bara det här att göra mål. Liksom. Nej. Det betyder så mycket mer. Mm. Och så här,
Man känner sig hemma i någonting. Ja. Precis. Att man får... Jag känner igen mig jättemycket i det. Mm. Och får känna sig duktig på någonting. Mm. Mm. För man är inte så duktig när man ska spela basket på jumpan med de andra. Nej. Då är man det ju blir inte svårt, det. Liksom. Det är viktigt för självförtroendet att ha någon plats i livet där man kan känna sig riktigt duktig. Exakt. Ja, jag tror att det är A och O för uppväxten. En bra terapiform. Mm. Mm. När kom du med i landslaget då? Jag kom med i landslaget... Men jag var för mig att jag var 14. Det var efter en träning i Nacka ishall. Kom tränaren in och bara, ja men, vi vill att du kommer att testa med landslaget. Så fick jag en tröja. Och jag kände så här, ja men om 2 år så är det ju Paralympics i Vancouver. Och då tar jag en plats. Och så då försökte jag jobba stenhårt mot det. Och sen lyckades jag ju då ta en plats där. Och då var jag 16. Jag var ju tacksam att vara där och hela upplevelsen var ju helt... Ja, men det var så ovant och jättehäftigt att spela för fullsatt publik när du har spelat för liksom, ja, till familjen. Så. Det svenska kälkhockeylandslaget har genomfört en sista finslipning här i Vancouver. Ikväll är det nationell samling. En måste-match direkt. Premiär i Paralympics mot Norge. Inför första matchen där mot Norge... Innan matchen så hade jag förvarnat mina kompisar att ja, men vi kanske inte kommer få se Per så mycket för han är ny och ganska ung i laget. Jag var ju nervös bara att Per var ute på isen för att de här stora, starka männen skulle mosa min lilla Per. Sen vart efter matchen utvecklade sig så fick han ju spela ganska mycket och han fick en tydlig, viktig roll i laget. Sen när det då blev övertid och till slut straffar så... Då sa jag till de som var med att oj vad skönt, nu kommer i alla fall inte Per behöva åka ut på isen. Då samlas vi först vid båset. Tränaren snackar lite. Han har ju bestämt då vilka som ska lägga straffarna. Jag tror ju definitivt inte att jag är en av dem. Och sen helt plötsligt säger han mitt namn. Ja, Per, du ska lägga första straffen. Och jag bara, jaha, okej. Han bara, ja, kör nu. Hela publiken skriker, jag hör ingenting. Jag åker mot pucken. Så fort jag nuddar pucken så blir alla helt tysta och jag hör bara mina skär i isen. Dribblandet med pucken. Min puls till och med. Och sen så satt han den. Och alltså den lyckan och den stoltheten som var då, alltså det var helt otroligt. Och då förstod jag ju att han har en god chans att bli en av världens bästa hockeyspelare om han får göra sådana saker som så ung. Kasper, kan du få ett friläge? Kan du åka ifrån? Kasper, vad bra! Han spelar till Max Gyllsten! Det är underbart av Kasper! Retur Hedberg och det är mål! Kasper gör 3-1! Sverige gör mål i nummer 1 underläge! Ja, vilken match du gör, Per Kasperi! Det som har gjort mig till en vinnarskalle är hela mitt liv, skulle jag säga. Jag ser absolut inga begränsningar i det jag kan göra.